Nu var det bra. Du får säga hej då i telefon. Men titta, ett lejon. Inte pennan i soffan, snälla, snälla. Stå stilla. Men du får stå stilla, vet du. Inte ramlar och slår dig. Va? Ursäkta, jag ska flytta på mig. Gå och sätt dig på din plats då. Gå och sätt dig där borta där du satt förut. Ja, var satt du då? Alltså fick inte den vara kvar. Ja.